Därefter beslutade de att gömma sig i buskarna runt fastigheten och stoppa medlemmar i församlingen som kom och gick från fastigheten och tvingade dem att genomgå drogtest. Den 14 juni 2022 stoppades schweiziska medborgaren Guillaume Balle, brittiska medborgaren Ali Haider och egyptiska medborgaren Leila Lotfi vid en kontrollpunkt mellan Hällefors och vårt huvudkontor. De hölls kvar av två civila polisfordon, två vanliga polisfordon och en motorcykel. Bilföraren Guillaume beordrades att kliva ur bilen. När hans telefon ringde försökte han ta fram den ur fickan, men flera polisen sprang åt hans riktning. De kastade honom våldsamt mot polisbilen, handfängslade honom och tog honom till polisstationen i Hällefors. Och senare till Örebros polisstation. De tog också hans telefon i beslag. De tillät honom inte att rulla upp bilfönstren eller låsa bilen. Hans fordon lämnades obevakat i över 6 timmar och kunde ha blivit stulet eller skadat. De tvingade honom att genomgå blod- och urintester och placerade honom sedan i en cell med en icke-fungerande toalett. Efter flera timmar meddelade han polisen att han var hungrig men fick ingen mat. Under hela den tiden förlöjligade polisen honom. Flera gånger upprepade han att han inte ville svara på några frågor utan sin advokat närvarande. Och ändå så utsatte de honom för psykologiska påtryckningar för att få honom att tala och tilldelade honom inte en advokat förrän flera timmar senare. Den svenska advokaten som tilldelades honom av polisen var inte till någon hjälp. De höll också den andra passageraren, Ali Haider, i förvar. Polisen öppnade bildörren med våld och beordrade Ali Haider att kliva ut, trots att han inte hade gjort något fel. De grep honom, genomsökte honom från topp till tå, även hans könsdelar, och skrek åt honom. Trots att han upprepade gånger bad om att ta sin telefon så fick han inte göra det. De transporterade honom våldsamt till Hällefors där de försökte förhöra honom i flera timmar utan en advokat närvarande, trots att han begärde en. Sedan transporterade de honom till Örebro där de förödmjukade honom genom att tvinga honom klä av sig naken och böja sig framåt. Efter ytterligare 30 minuter i en fängelsecell fick han veta att åtalet mot honom hade lagts ned. Han hade blivit gripen och förnedrad trots att han var helt oskyldig. Han släpptes av mitt i Örebro, 1,5 timmar bort från platsen polisen stoppat honom på. Då polisen inte tillåtit honom ta med sig sina tillhörigheter hade han ingen telefon på sig och kunde därför inte kontakta någon för att hämta upp honom. Och han hade inga pengar för att köpa en bussbiljett hem. Drogtesterna för både Guillaume och Ali Haider visade sig vara negativa. De hade inte hittat några droger i deras system. Den tredje passageraren, en annan medlem vid namnet Leila Abdelrahman, försökte filma det som skedde. Polisen försökte rycka åt sig hennes telefon och en kvinnlig polis placerade sig framför henne för att blockera sikten. De sa att det är otillåtet och brottsligt att filma polisen. Efter att de tagit de två medpassagerarna lämnades Leila ensam i ett fält 11 kilometer från sitt hem. Inga åtal väcktes mot någon av våra medlemmar.